Per Hansson. Jag har en stark bild framför mig och det är när de har gjort 2-1. Jag tror du är på väg att sparka sönder målburen och jag förstår dig. Så surt. Ja, när vi lyckas göra 1-1 så är min enda tanke att vi ska freda detta och hålla 1-1. Men vi blev nästan lite väl offensiva i vårt tänk. Vi sprang ut och började jaga deras backlinje det första vi gjorde efter 1-1-målet. Och det straffade sig tyvärr. Berätta vad som hände i den situationen, för det blev rörigt där. Ja, jag tror de får in bollen i straffområdet. Det blir ett ihopslag med Petter Larsson och han kommer ner ganska nära mål längs linjen. Och känns som jag blockar skottet så han vågar inte riktigt skjuta där. Han tänker att han ska passa istället och han gör det bra såklart. Och när vänner man ser att där står en gubbe helt fri och tänker väl att nej, nu är det nog mål. Men de har mycket folk där inne och det är svårt att markera alla såklart. Det är det sista som händer i matchen och det innebär i praktiken att säsongen dog i den sparken. Nej, det tycker jag inte. Vi har både Hannover borta, Levante hemma och Twente borta så att vi har väldigt viktiga matcher kvar. Sen är det klart att det blir tufft, självklart jättetufft. Vi hade behövt minst en poängen idag. Men det är bara att ta nöja tag. Teoretiskt sett så finns det fortfarande en minimal chans väl? Ja, absolut. Visst är det så. Det finns god chans fortfarande, men självklart jättetufft. Men kunde vi vända 4-0 ner i Tyskland så är väl inte detta omöjligt. Hur bra tycker du att Hannover var? De kändes väldigt bra. Ja, det var ett jättebra lag. De är helt i klass med Twente tycker jag. De spelar bra, de skapar mycket målchanser, gjorde vi också i och för sig. Jag tror att det var en rätt rolig match att kolla på från sidan. Det var högt tempo och mycket målchanser och bra fart så att publiken var nog nöjd. Och du själv gör ett par riktigt svettiga räddningar och inte minst den här dubbelräddningen i andra halvlek. Du måste berätta om det här. Ja, jag tror det blir att Frila i första hand försöker runda mig men jag slänger mig och får en hand på den och sen returen så lyckas jag följa med den hela vägen och jag tror faktiskt det är min längsta dubbel som räddar den för det var inte mycket mer än så men det räckte ju. Det var synd att det inte räckte till poäng idag bara. Jag skrev direkt i mitt anteckningsblock där, hur kunde det inte bli mål? Ja, nej det var kanske min första tanke också direkt efter men det är ofta då man räddar när man inte hinner tänka. Hur tänker du nu för framtiden? Du säger det, vi har viktiga matcher kvar, det finns en liten chans. Men ändå någonstans, det här måste ju ta väldigt hårt. Ja, det är klart det gör. Vi sa just där inne, det har varit en sån säsong i år där vi lyckats. Ofta har vi lett med 1-0 kanske, eller vi har haft 0-0 eller 1-1 och så har vi släppt in mål i slutet. Ja, det beror på, jag tror det är mycket tillfälligheter. Men det har hänt alldeles för ofta för att det bara ska vara tillfälligheter. Förra året gjorde vi mål precis i slutet. Vad det kan bero på det får vi nog utvärdera efter säsongen men det är klart att det är jättetufft såklart. Tack för att du stannade till och lycka till framöver. Tack.